Just nu har jag då fått sällskap här i studion av två gamla politiska motståndare, får man väl ändå säga. Välkomna hit, Thomas Bodström och Mikael Odenberg, Socialdemokraterna och Moderaterna. Ja, vad ska man säga om det här? Jag börjar med dig, Thomas Bodström. Om du tittar på den här överenskommelsen, såg du det komma? Ja, det gjorde jag, fast jag trodde det skulle bli klart före jul faktiskt. Jag kunde inte se hur Annie Lööf skulle på något sätt kunna stödja Ulf Kristersson när hon var så starkt ute med att SD inte kan få en inflytande. Och det går inte att hitta en borgerlig regering där de inte har inflytande. Så jag trodde nog att hon skulle stå på sig med det. Men jag trodde att det skulle gå lite fortare. Tycker du att Annie Lööf har fått bra betalt för att sätta sig i det här samarbetet? Det tycker jag. Sakpolitiskt så är hon vinnaren. Politiskt får man ju säga att Löfven är en vinnare som får fortsätta vara statsminister fast man egentligen bara har 40% av stödet i riksdagen. Det är ganska anmärkningsvärt. Så att de är vinnare båda två i det här läget. För Annie Lööf handlar ju om att det här också ska bli verklighet. Det är ju alltid svårt när det är saker på ett papper. Hur ska det bli i framtiden? Det gäller för Socialdemokraterna och Löfven att liksom verkligen respektera Centern om det här ska bli ett fungerande samarbete och verkligen låta det blir förändringar på LAS och hyressättningsområde och så vidare. Mikael Odenberg då, en gång i tiden var du med och skrev politisk historia, kan man väl säga. Och då tänker jag på ett möte, ett hemligt partimöte i Trosa 2003 där du satt tillsammans med den blivande partiledaren Fredrik Reinfeldt och några andra och skissade på något som sen blev de nya Moderaterna och sen så bildades då Alliansen hemma hos Maud Olofsson. Vad säger du idag? Finns, existerar Alliansen? Nej, den har nu avlidit efter vid 14 års ålder och den kommer att begravas på onsdag. Och hur ser du på det egentligen? Ja, alltså Alliansen har ju tjänat Sverige väl under 8 år, så att det är många borgerliga väljare som naturligtvis är väldigt besvikna. Är du besviken? Ja, jag tycker ju att det är en tråkig utgång förstås. Det hade varit bättre om man hade försökt få igenom så mycket allianspolitik som möjligt istället för att ge sig in i det här. Jag tror att det kommer att dröja ett tag innan vi med säkerhet kan fastslå vilka som är vinnare och vilka som är förlorare i detta. Men om du tittar här nu till exempel, Ulf Kristersson blir ju då inte statsminister, det är en sak. Men sen så är det två stycken av hans vapendragare som bara försvinner. Ja, alltså det kommer ju även fortsättningsvis att finnas en ganska stor åsiktsöverensstämmelse i många frågor mellan de fyra borgerliga partierna. Men alliansen som konstruktion, den har ju alldeles uppenbart fallit samman. Och det är klart att kortsiktigt så är naturligtvis Ulf Kristersson och Moderaterna förlorar i detta. Samtidigt så innebär ju det här att Socialdemokraterna, vi vet att de hett återrår regeringsmakten. Mm. Och man vinner naturligtvis två saker här. Man vinner regeringsmakten som Thomas sa, och man vinner att man spräcker alliansen. Men det sker ju också till priset av att man leder en regering som ska genomföra en politik som ligger ganska långt ifrån det Socialdemokraterna gick till val på och lovade sina väljare. Och det där är ju inte alldeles okomplicerat. Man kan inte bara se till regeringsmakten, man måste se till de politiska idéerna också. Thomas Bodström, du sa ju förut att Annie Lööf har fått rätt bra betalt då för att ingå i det här samarbetet. Hur ser du på Socialdemokraterna? Har man sålt ut sin själ? Nej, det tycker jag inte. Utan jag tror att de allra flesta förstår att om man kompromissar, om man är fyra partier, då går det inte att göra så många socialdemokrater tänkte för. Ja, men det ska ändå bli på det sättet som vi vill. Det har ju funnits lite den sjukan, ska jag säga, i Socialdemokraterna, att det ändå ska vara så. Nu så ser vi ju och diskuterar de områdena där Centern har fått betalt och bra betalt, och kanske också Liberalerna. Men vi ser ju inte på alla andra områden där nu Socialdemokraterna kan fortsätta driva politik. Och det är ju naturligtvis mycket, mycket större. Men det kommer ju också krävas flera kompromisser och samarbeten. Och det som möjligtvis gör det ännu svårare, det är att om vi är på väg i en lågkonjunktur, då ska det sparas pengar. Och det är oerhört mycket svårare att hitta sådana överenskommelser. Jag vet ju själv, jag satt i regeringen, att när det går bra i högkonjunktur, då bråkar man om det man ska satsa, alltså positiva saker. Men att bespara saker, det är mycket, mycket svårare. Och det kommer ju sättas på prov det här. Så att LO, de har ju uttryckt en viss oro i varje fall, även om jag tycker att man uttryckte sig väldigt försiktigt om den här överenskommelsen. Men man uttryckte en viss oro i varje fall. Förstår du den oron? Ja, det är klart att det gör. Därför att för LO så är det ju heligt med LAS och så vidare. Och det här kommer innebära att man gör uppluckringar i
Det verkar ju inte så heligt i den här överenskommelsen, om man säger så. Nej, men jag tror att LO faktiskt får hacka i sig det här. De har inget val faktiskt. LO har sina problem med att det är mycket sverigedemokrater och så vidare i det. Och för egen del tycker jag det är dags att man ser över hela LAS. Den bygger på en helt annan arbetsmarknad än vi har idag. Det är bara ungdomar och så vidare. De har inga anställningsskydd alls. Det är verkligen dags att se över den. Så att det blir en verklig anställningstrygghet, men också bra för företagen. Så att i längden så tror jag att det här är bra. Men LO vill ju behålla sitt naturligtvis. Så de är ju förlorare i det. Sen tycker jag att Socialdemokraterna och LO, jag tycker att det är bra för Socialdemokraterna att bryta lite med LO. Titta på andra fackföreningar, TSO och så vidare. Det där är väl också ett exempel på den här bredden man brukar prata om med Socialdemokraterna. Att det kan vara ganska långt mellan vänster och höger i den skalan av Socialdemokraterna. Ja. Så åsikterna kan vara ganska, skilja sig ganska rejält. För du har ju en del partikamrater nu som sitter och ruskar på huvudet säkert. Absolut, jag har väldigt svårt att förstå det där att man tycker att det vore bättre att inte vara med alls. Då skulle man inte få bestämma någonting. Det måste ändå vara bättre att få bestämma en hel del och avstå en del än att inte bestämma någonting alls och sitta som en slags lycklig loser liksom, där man inte har fått igenom någonting. Det har jag aldrig förstått. Men det är ju större åsiktsskillnader inom socialdemokratin än det mellan de fyra allianspartierna. Och det är klart att när man nu ska förverkliga den här överenskommelsen så kommer ju det leda till spänningar internt. Det tror jag är helt ofrånkomligt. Hur kommer vi att märka det? Ja, det återstår att se. Jag tycker också man bör notera att vi ännu inte har hört ett ljud från Vänsterpartiet. Alla tar ju för givet att de kommer att lägga sig som en dörrmatta och i omröstningen nästa onsdag. För det krävs ju att de lägger ner sina röster. Och mycket talar naturligtvis för att de av olika skäl kommer att göra det. Men rent sakligt sett så borde de ju rösta nej. Med tanke på att den här uppgörelsen i stort sett är ett slag i ansiktet på dem. Mm. Men vad skulle alternativet vara för dem? Det är väl det de får se, alternativet Ulf Kristersson? Ja, nej, men alltså det som talar för att de ändå då förnedrar sig och lägger ner sina röster är naturligtvis att med den här regeringspolitiken så öppnar det fältet för Vänsterpartiet att exploatera missnöjda socialdemokratiska väljare. Och de kan naturligtvis också ha anledning att vara oroliga för att inte släppa fram Löfven. Hur ska de förklara det om det i slutändan leder till att Ulf Kristersson istället blir statsminister? Vad säger du om det här, Thomas Bodström? För nu har ju då Stefan Löfven ignorerat Vänsterpartiet två val i rad. 2014 då de inte fick vara med i regeringen och var väldigt ledsen över det. Och nu då 2018, eller in på 2019 får man säga. Det tar ju lång tid tydligen att bilda regering här i Sverige. Ja, så Vänsterpartiet har ju hamnat i den här situationen förr. Alltså att de hamnar i att de måste stödja Socialdemokraterna, de bullrar och så vidare. Men nu hamnar de faktiskt ännu mer i utkanten. Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet är isolerade för att få politisk makt. Men opinionsmässigt kommer de säkert att växa. Och det tycker ju många är väldigt viktigt och roligt och så vidare. Så att de kommer ju framstå som framgångsrika i opinionsrollen. Men de kommer inte alls ha något inflytande, inte alls lika mycket som de haft under den senaste mandatperioden. Men är Vänsterpartiet lite förlorare i den här uppgörelsen? Ja, det är klart att de är. Det har ju varit väldigt tydligt också från Annie Lööf. Hon kommer vakta det där väldigt noga, att de inte kommer att få inflytande. Det var ju nästan det som det sprack på här i december. Så att Vänsterpartiet är isolerade från inflytande, men inte opinionsmässigt. De är skickliga opinionsmässigt. Och det är likadant med Sverigedemokraterna. Det är liksom de två ytterpartierna hamnar lite i samma situation faktiskt. Annie Lööf har ju resonerat kring att hon vill ju se att Alliansen och Socialdemokraterna regerade eller samarbetade ihop. Hade det varit möjligt, tror du? Alltså, hela den här regeringsbildningsprocessen har ju handlat om att Annie Lööf har försökt skjuta ifrån sig avgörandet. Försöka få andra att träffa avgörandet, vem som ska bli statsminister. Och skälet till det är ju det enkla att hon har utfärdat olika löften som är oförenliga. Sen gick inte det längre, utan till slut så var hon tvungen att, så att säga, välja sida, bestämma vilket av de här oförenliga löftena som hon skulle svika. Och nu satt hon ner foten, eller som jag brukar säga, hon satte ner vänsterfoten eftersom hon inte har någon sko på den högra. Ja, hon har ju lovat att äta upp den, var det så? En gång i tiden om någon gång släppte fram. Det blir spännande att se. Ja, vi återkommer till det kan vi säga. Vi kommer få återkomma till politiken de närmaste dagarna också. Tack så mycket för att ni var med den här morgonen.